Hur vore det om vi skulle bilda en akademi? Bra. Det finns så många namn nu som är upptagna. Det finns så många akademier. Det finns Svenska akademin och det finns Bitterhetsakademin. Finns inte det? Men hur vore det om vi högg till med Bitterhetsakademin? Bitter som är bitter. Ja, just Bitterhetsakademin. Det är ingen dålig idé. Det var inte mitt förslag heller. Det är därför det är bra, antar jag. Ja, bland annat det. Därför att det är realistiskt att göra en sån. Men realistiska förslag är välkomna. Och därför så bestämmer vi här för sittande bord att vi bildar en Bitterhetsakademi. Vi blir dess styrelse, vi som sitter här. Och jag utnämner mig själv till dess preses och tackar för förtroendet. I denna nya akademi så tycker jag att det åligger styrelsen att först vittna om sin egen bitterhet, sin personliga bitterhet. Vill du börja, Jan Öyvind? Ja, jag är bitter för att Sveriges Radio går och lägger sig i mitt privatliv. Får jag säga någonting nu? Ja, du ska säga varför du är bitter. Ja, jag vet varför jag är bitter. För att alla mina förslag, de bara spolas rakt ner utan att någon tar hänsyn till klassen på dem. Ja, vad är du bitter för? Ja, jag är bitter på Harry Schein. Jag kan belysa det med några intressanta siffror här. Vi har här till exempel 7,21 här. Och vi har 2,62. Ja, det är ganska intressant. För att inte tala om 5,79. Ja, och var, undrar jag, var har vi... Vad är du bitter för? Ja, jag är bitter för att... Jag har så tjocka ben. Jag är så bitter för att jag har så tjocka ben. Jag kan aldrig visas i helfigur i tv. Mm. Ja, jag kan ju inte säga som Beppe. Jag har ju faktiskt fått ett förslag igenom. Jaha. Men som ständig sekreterare i den här akademin så får jag väl anledning att vara bitter när herrarna har fattat sina beslut. Vill ni höra er preses bitterhet? Ja, tack. Så jag är bitter för att jag inte är så modig som ni andra. Bravo. Alla anledning. Fyge preses. Vi har i denna akademi på dess första högtidssammanträde så har vi också valt in, kallat till medlemmar, en hel kår för att fylla på med lite folk från början. Det är bra. Och vi har, preses har beslutat det, beslutat invälja denna första gång hela säkerhetspoliskåren. Det ska ske med en liten ceremoni här. Här är två av kårens representanter. Vi tänder ceremoniellt ett ljus i kårens ära och hälsar dem välkomna i vår akademi samtidigt som vi talar om för dem varför de har blivit invalda. Vi har valt en formulering ur Janne Wengmans memoarer där han, vi tar denna norrländske tänkare formulering och säger det har tjorvat till sig för dem något så in i glödheta aftonsången. Bra. Därför har de valt sin här. Det är så.